Men juridiskt är det alla jobbiga processer, men det är en mindre jobbig process än det vad vi gick igenom förra året när vi skapade den här filialstrukturen. När man pratar om finanssektorn i Stockholm och framtiden för svenska, skulle det påverka den, tror du? Jag antar det, men då ska man minnas att om man vill skapa en finansplats Stockholm som man har kallat det, så ska man ju se till att reglerna är liksom rimliga, bra och dessutom lika för alla. Det går ju inte att ha en finansplats Stockholm med olika regler för olika spelare. Den här avgiften träffar ju oss ungefär 4 gånger hårdare än de andra bankerna. Är det särskilt som konstruktionen av den här restriktionsavgiften som stör er? Att det inte är alltså jag tror att alla banker har samma åsikt att det kanske inte längre i förslaget är på en rimlig nivå, för den är ju inte längre en avgift för att betala för stabiliteten i finanssystemet, utan det har ju blivit en avgift för att betala för underskottet i budgeten. Och det tror jag att vi alla banker är helt överens om. Sen i och med att den träffar Nordea som en multinationell bank betydligt hårdare än våra konkurrenter, tycker vi ju sen särskilt illa. Menar du allvar med att ni faktiskt skulle kunna flytta på grund av den här? Kasper har ju sagt det. Jag menar, hur tydligt måste du läsa det för att du ska ta det på allvar? Kasper sa att det är mycket, mycket sannolikt. Vad säger du? Det svarar jag. Förlåt, du var inte här då. Jag sa att vi har ju aktivitet i ett dussin länder, men jag tror knappt att vi flyttar utanför Skandinavien. Vad säger då Magdalena Anderssons synpunkt? Att ni ställer ju till en del därför att ni är en risk för Sverige också. Det är kanske skönt att ni flyttar. Jag tycker att det är en mycket professionell kommentar. Den har beskrivits som kall, men jag tycker det är proffsigt och bra. Hon har rätt i att det vore bra för Sverige ur risksynpunkt om ni försvann alltså? Ja, men om man då tar nettot på avgiften och risken, så tror jag kanske att hon... Det kanske är värt att överväga den där trade-offen mellan vad vi betalar åt Sverige och hur stor risk det är. Men det är hennes avgörande, som sagt, det har jag ingenting att göra med. Det nederländska valet kommer förändras någonting inställning till ABN. Alltså vi har ju, för det första ska jag då säga ännu en gång att det var ju bara en mycket initiell filer, en diskussion vi hade under en dryg timmes tid med holländska finansministern. Bollen ligger helt hos dem. Jag tänker inte göra några nya initiativ på den punkten, och de vet var vi finns. Jag tror inte sannolikheten är särskilt hög för att vi fortsätter den diskussionen. Trump har ju utlovat avregleringar på Wall Street och bankerna där. Tycker du Europa borde gå samma väg? Jag tror insikten om att den här regleringsivern gick lite för långt föddes i Europa än före Trump blev vald. Jag tror att våra stora centralbankerer, Draghi och Carney, enligt uppgift talar om det här redan flera månader innan det amerikanska valet. I USA finns det en mycket bred konsensus om det att Dodd-Frank Act, som är den centrala delen av det här regleringsnätverket eller ramverket, går alldeles för långt och det måste reformeras. Så det är ingalunda bara Donald Trump, utan det finns en bred opinion. Jag tror Europa kommer för lätt. Alldeles säkert. Om ni nu ska tjäna så mycket som möjligt ur skattesynpunkt, varför ska ni vara kvar i Skandinavien då överhuvudtaget? Det måste finnas bättre ställen. Ja, det är en mycket enkel orsak. Vår avsikt är inte alls att tjäna möjligt så mycket ur skattesynpunkt. Vi vill ha rimliga skatter. Det här är lite som Donald Trump med det här. Jag är ledsen. Vårt jobb är ju inte alls att minimera skatter. Vi vill ha rimliga skatter och rimliga resolutionsavgifter. Men framförallt vill vi ha spelregler som är lika för alla. Och det är det vi sysslar med. Men ni tjänade väl 40 miljarder förra året? Ni borde väl ha råd med de där 5-6 miljarderna? Om du tror att idén är att leda ett bolag är det att man säger nu är det tillräckligt, nu går vi hem och sover eller i pension, så då tror jag att du ska titta på er bolagslagstiftning. Det ankommer på oss att driva banken så bra som möjligt. Och det innefattar också ett ansvar gentemot aktieägarna här idag. Att se till att vi inte gör beslut som i onödan belastar dem. Och det här är inga små. Vi talar om pengar som är mer än 10% av värdet på hela banken. Och det är inte att den är värd, vi kanske förtjänar 40 miljarder på år. Banken är värd närmare 500 miljarder kronor. Ja. 10% av det är faktiskt ganska mycket pengar. Jag fattar inte, vadå 10% av det? Om du räknar det kapitaliserade värdet, det är som vår börskurs kommer att droppa om vi sitter och accepterar den här avgiften. Om vi skulle försöka om flytt skulle ske inom Norden och Skandinavien, är det att ni vill då komma innanför EUs, och då är det ju Helsingfors. Det är bara en aspekt. Man ska minnas
Köpenhamn är ju liksom hälften inom EU, för att de har ju, den danska kronan är ju kopplad till euron och så vidare. Norge är kanske längst bort för de är inte EU-medlemmar, men EU är ingalunda det enda kriteriet. Men det är inte. Då är bankbevakningen under Frankfurt då, om det är fel. Ja, men det är ju ett ganska intimt samarbete, den som det är idag. Jag är illa rädd för att jag är tvungen att ta det här bolagsstämman. Finner att så är fallet. Då ska årsredovisning, koncernredovisning samt revisionsberättelse och koncernrevisionsberättelse framläggas. Årsredovisningen, där revisionsberättelsen ingår, och koncernredovisningen har hållits tillgängliga för aktieägarna på bolagets huvudkontor och på bolagets webbplats sedan den 15 februari. Och den tryckta årsredovisningen har funnits tillgänglig på bolagets huvudkontor sedan den 1 mars och har även delats ut här på stämman. Och jag konstaterar sålunda att årsredovisningen och koncernredovisningen samt revisionsberättelse och koncernrevisionsberättelse är framlagda. Koncernchefen Kasper von Koskull kommer nu att hålla sitt anförande. Därefter kommer revisorn Peter Clemensons föredragning av revisionsberättelsen, varefter aktieägarna då får tillfälle att ställa frågor och framföra synpunkter. Kasper, varsågod. Kära aktieägare, välkomna till stämman. Det här är min andra årsstämma som VD och jag måste säga att det här gångna året har varit det mest intensiva och mest utvecklande, men kanske också mest givande i hela min karriär. Jag är otroligt stolt över vad mina medarbetare, över 30 000 medarbetare, har åstadkommit under det här året. Vi har alla jobbat otroligt hårt. Vi har tagit stora kliv framåt för att göra banken bättre, men vi är långt ifrån framme på alla parametrar vi arbetar med. Jag är otroligt motiverad och dedikerad att fortsätta utveckla Nordea till att uppnå sin fulla potential. Låt mig börja först att beskriva lite omvärlden vi fungerar i. Man måste säga att den omvärlden vi fungerar i, den makroomgivningen, det är en utmanande global bild som vi har. Det är mycket förändring. Ordet förändring kommer ni att höra många gånger under det här anförandet. Förändring. Vi har låg tillväxt globalt under de senaste åren. Jag ser inte heller att tillväxten kommer att öka så mycket. Vi har negativa räntor i regionen Norden över 2 år. Låg tillväxt, negativa räntor är inte bra för banker. Jag tycker att vi har anpassat oss relativt väl. Vi har valresultat, politiska händelser som leder till ökad turbulens och mer osäkerhet runt världen än någonsin. Utvecklingen framöver är otroligt svår att utse. På kort sikt ser jag nog en ökad tillväxt. Det är positivt. Men på längre sikt, och längre sikt för mig är 6, 12, 18 månader, då är det osäkert. Om ekonomiskt går det bättre, måste jag säga att vi har en geopolitisk recession. Ekonomiskt bättre, men geopolitisk recession, växande populism, rädsla och ilska. Jag tycker att samhällsklimatet och tonen som vi har bygger inte förtroende och tillit. Förtroende och tillit är otroligt viktiga byggstenar för hållbar tillväxt. Och det fattas just nu. Och det är i den här miljön vi på Nordea måste vara förberedda till oväntade händelser och bygga en beredskap för att vara flexibla och reagera när det behövs. I den här omgivningen är det viktigt att man är stark, välkapitaliserad och lönsam. Och det kan jag säga, det är vi. Ni som ägare ska vara glada och nöjda, det är faktum. Men det är inte bara en förändrande makrobild som vi har. Det händer samtidigt spännande saker runt omkring oss som bank. Inte minst i vår bransch.
Kunderna som vi har efterfrågar nya sätt att göra affärer med oss hela tiden. Bank- och finansbranschen går igenom en enorm förändring igen, ordet förändring. Vi har förändrade kundbeteende, teknisk utveckling i rasande takt. Fintech, ni har alla hört om fintech, som utmanar oss på alla fronter och mycket strängare regelverk. På den tekniska sidan handlar det om digitalisering. Digitaliseringen revolutionerar kundupplevelsen. Kunderna vill träffa oss och ha möjlighet att göra med oss mobilt. En helt naturlig sak för många andra industrier. De vill ha att göra med oss vad som helst och när som helst. Sociala medier har blivit en viktig kanal för att kommunicera med alla våra kunder. En helt ny kanal som vi inte haft tidigare. Vi talar om robotrådgivning, vi talar om robotisering, vi talar om artificiell intelligens, molnet och så vidare. Igen, mycket förändring. Det här är både utmanande, men det är också mycket möjligheter till oss. Det kräver att vi är snabba, kan reagera och anpassa oss. Och därför måste vi ha en plattform som är stark, med stark motståndskraft, samtidigt som vi blir snabbrörligare och på det sättet ger oss valmöjligheter. Och det är det som vi håller på att jobba med. Jag tycker att vi ligger i framkant och driver den här utvecklingen. Vi har idag friheten att göra stora investeringar och på det sättet, igen, ordet förändring, driva den här förändringen. Det är spännande tider. Vi ska se det här som en möjlighet för Nordea. Jag tänker också nämna och tala lite om regelverket, kanske upprepa lite vad min ordförande har sagt, men jag tycker att det är viktigt att förstå vad vi talar om. Under de senaste 10 åren, sedan finanskrisen började 2007, så har vi, och när jag säger vi, samhälle, politiker, reglerare, vi banker byggt ett nytt robust regelverk med mycket större motståndskraft. Vi har idag ett regelverkssystem var det är ägarna, ni och våra lånegivare som bär den primära risken. Det är inte mera samhälle. Ordet är inte bail-out som tidigare, det är bail-in. Det är inte staten som tar mera ansvar. Och det här är mycket bra. Jag är otroligt nöjd att det här är på det sättet. Vi har ett robust system nu. Finansiell stabilitet, inte bara för samhället, men för oss banker, är ytterst viktigt. Och det är självklart att vi på Nordea ska bidra med vår del för att uppnå dessa mål. Och det har vi gjort. Men, sen kommer ordet men. Spelreglerna måste vara lika för alla. Det är gemensamt, och därför betyder det gemensamma förutsägbara regler inom EU som gäller. Samma för alla, rättvist. Vi är en multinationell bank, en nordisk bank. Vi betjänar kunder i 4 öppna ekonomier och konkurrerar med alla nordiska och alla internationella banker. Som en av Europas största banker måste vi ha samma regler som våra svenska, nordiska och internationella konkurrenter. Det att ha samma regler borde inte förutsätta att man måste flytta sitt administrativa säte någon annanstans. Vi opererar i EU, Europa, en gemensam marknad. Nu är det så att med hemvist i Sverige har vi redan nu de tuffaste lagstiftningarna i Europa. Det finns en obalans mellan kraven på våra internationella konkurrenter och på oss. Och det här oroar mig. Och speciellt oroar mig det här förslaget som har kommit fram nu de närmaste några veckorna. Men den här situationen har redan funnits före. Det gör att det här regelsystemet är ännu mer obalans och gör att de här ojämna konkurrensförutsättningarna bara fortsätter.
Jag tror inte att jag behöver gå igenom mera varför jag tycker min ordförande har redan klargjort vad betyder den här nya revisionsavgiften som i sist och slutligen är en skatt. Det har inget tak, det är en evig skatt och i princip våra utländska kunder är det vi som också måste betala för då politisk reform i det här landet. Det är inte rättvist. Vi har alltid sagt, och jag har inget problem att bära vårt ansvar. Det gör vi. Det är vi villiga att göra. Vi alltid gör det. Vi är idag en av Nordens, om inte den största skattebetalaren i Norden och en av de största arbetsgivarna i den här regionen. Men vi måste ha rättvisa, jämlika och förutsägbara villkor och regler så att vi konkurrerar. Om jag då ännu mer om kanske den större omgivningen, när vi talar om förändring, vi talar om turbulens i omgivningen, makroomgivningen, turbulens, förändring i industrin, så i den här världen jag beskriver är det ännu viktigare med regelefterlevnad och hållbarhet, ännu viktigare än någonsin. Regelefterlevnad, antikorruptionsarbete, klimatförändringar, jämställdhet, mångfald, alla de här är viktiga faktorer för Nordea och vi har stärkt vår aktivitet på alla de här fronterna under 2016. Att bara följa lagstiftning idag räcker inte, det är inte tillräckligt. Vi måste lyssna och anpassa oss till det samhälle vad vi fungerar och agerar och vad samhället väntar från oss. Det är nya normer som gäller och vi vill leva upp till de här nya normerna. Jag tycker att under 2016 har vi gjort stora framsteg och satsningar. Jag kan ta några aktuella exempel. Listan är lång, men listan som ni också många vet känner. Den här Dakota Access Pipeline, vi har varit aktiva i situationen. Vi har försökt påverka och ta en aktiv ståndpunkt i situationen. Vi vill ta vårt ansvar. Vi har också ökat medvetenheten av mänskliga rättigheter via vår aktiva medverkande av Corporate Human Rights Benchmark. Vi arbetar med läkemedelsföretag för att bekämpa miljöskador och föroreningar. Och speciellt har vi tagit stora satsningar och gjort stora satsningar för att stärka organisationen för intern regelefterlevnad. Vi har startat ett Financial Crime Change-program för att bekämpa ekonomisk brottslighet och vi har inrättat en kommitté för affärsetik och värderingar och det är den här kommittén som jag själv är ordförande för. Det här är ett arbete som aldrig blir klart. Låt oss vara tydliga. Det här är ett arbete som fortsätter för evigt. Men vi har tagit tydliga steg under 2016 och jag kommer och vi alla på Nordea kommer att fortsätta ta stora kliv också framöver i kommande åren. När jag talar om regelefterlevnad och står här framför er 2017 så kan jag inte göra det utan att nämna Panama som var en av de stora händelserna för Nordea under 2016 som min ordförande också har sagt. Låt mig igen göra en sak klar. Vi kan inte acceptera att Nordea används för skatteflykt eller aggressiv skatteplanering. Vi har tagit lärdom av dessa händelser. Vi har genomfört omfattande förbättringar av våra rutiner för att upptäcka penningtvätt, inte bara i Luxemburg utan i hela koncernen. Panama. Vad det gäller Panama tillsatte vi en oberoende granskning och den granskningen har vi också ganska unikt gjort publik, externt och ni kan alla läsa den och få tillgänglighet till den på vårt nät. Vad vi har gjort, vi har tagit mycket åtgärder efter Panama. Vi har gjort en omfattande översyn av verksamheten i Luxemburg. Vi har infört mera krävande standarder som gäller i hela koncernen.
när det gäller penningtvätt och skatteregler. Vi håller på att genomföra nya strängare kriterier för att acceptera private banking-kunder och speciellt med offshore-strukturer. Och vi har integrerat verksamheten i Luxemburg mycket tätare in till moderbanken, den nordiska verksamheten här i Norden. Så vi har tagit många steg och vi kommer att fortsätta de här stegen. Jag känner mig mycket trygg att vi är på rätt väg. Mycket trygg. Hållbarhet var en annan, om jag sa regelefterlevnad, hållbarhet. Vi har under 2016 fortsatt vårt proaktiva hållbarhetsarbete. Vi har nu integrerat hållbarhet i alla affärsområden och gruppfunktioner. Hållbarhet är en del av affären. Det handlar inte bara om riskminimering utan också om möjligheter, förtroende och utveckling. För att identifiera och prioritera hållbarhetsaspekter har vi gjort en väsentlighetsanalys som grundar på dialoger med interna och externa intressenter. De här interna och externa intressenterna är mera än 100 individer eller organisationer som vi har talat med. Och på den basen har vi formulerat 9 kortsiktiga hållbarhetsmål som vi nu håller på att adressera under det här året. Så vi tar stora kliv på den här fronten också. Vår hållbarhetsrapport är en transparent redogörelse för de utmaningar och möjligheter som vi står inför. Jag tycker också att vår hållbarhetsrapport är ett vittnesmål om det engagemang för hållbar bank och hållbar framtid som vi står för. Jag rekommenderar att om ni har tid så läs den här. Ni hittar den här rapporten på vår hemsida. Låt oss titta lite på själva affären. Det är inte bara om omgivning, det viktiga vi har jobbat på är naturligtvis själva affären. Förra året bestämde ni som ägare att ge mandat till oss på banken att skapa ett Nordea. Och det har banken, mina medarbetare, gjort. Det var ett mycket större projekt än vi någonsin trodde. En av de största projekten vi någonsin gjort. Mer än 1000 anställda var med i det här projektet. Det har vi gjort. Sedan 2 januari 2017 är Nordea en bank. Det var alltid visionen. Över 20 år har vi haft den här visionen. En bank, vi är ett Nordea. Jag tycker det är otroligt fint. Jag är stolt över det. Fusionen mellan Nordea AB och dotterbankerna Danmark, Finland och Norge har nu genomförts. Vi har nu en förenklad struktur som minskar komplexiteten och möjliggör faktiskt fokus, att vi kan fokusera och skapa mesta möjliga kundupplevelser. Och det är ju det som varför vi är här. Den strukturen har nu gjort det vad vi ville. Vi kan fokusera på kunden. Samtidigt när vi har gjort det här så har vi naturligtvis helhjärtat engagerat oss i varje land. Och det är viktigt att säga att besluten fattas nära kunderna i länderna, precis som förut. Så vad det gäller kundverksamheten så har vi kunnat fortsätta som tidigare. Vad vi har gjort, vi har minskat komplexiteten och på det sättet också riskerna. Idag har vi 4 affärsområden som alla betjänar kunder i 4 nordiska länder. 4 affärsområden, 4 länder. Och med det här är vi mycket mer fokuserade idag än förr. 4 länder, 4 affärsområden och vi är ledande i varje affärsområde i varje land. Mycket fokuserad. Polen som tidigare har sålts. I Baltikum skapar vi som bäst en av Baltikums största banker tillsammans med DNB. En pan-baltisk bank var vi kommer att vara en aktiv ägare och den nya banken kommer att heta Luminor. Det är kanske den nya Nordea men i Baltikum. Ryssland finns ännu kvar. Ryssland är lönsamt, mycket mindre och mycket mer fokuserad. På det sättet har vi blivit en mycket mer fokuserad bank.
Om jag tittar på de här 4 affärsområden så kan jag först och sen säga Wholesale-banken arbetar med hög intensitet som en lokal spelare fast med globala resurser. Och det är ju den styrkan vi har. Vi är lokal, men vi samtidigt har globala resurser med den styrkan som vi har. Den betjänar våra kunder som har de mest komplexa behov av banktjänster. Det är naturligtvis stora bolag och institutioner. Och vi har under det här året befäst vår ställning som starkast i Norden. Det här var inte fakta för 3-4 år sedan. Vi är idag starkast i Norden på den här fronten och i de här 4 länderna. Inom Wealth Management såg vi ett rekordstort inflöde under året. Det förvaltade kapitalet passerade milstolpen 300 miljoner euro och det gör Nordea till den absolut största kapitalförvaltaren i Norden. Vi har också stora inflöden av kapitalsparande utanför Norden. Och det här betyder att utanför Norden i Europa fick vi andra största inflöde av sparkapital av någon i Europa. Euromoney har igen utsett Nordea som bästa leverantör av private banking-tjänster i Norden och Baltikum, och det har vi nu fått 9 år i rad. Så det visar också att på den här fronten är vi ledande. Sen har vi skapat 2 nya kundorganisationer genom att dela det som tidigare var retail. Så nu har vi personal banking som betjänar privatkunder, det är hushåll. Och sen har vi commercial and business banking som betjänar företagsmarknaden, små och mellanstora bolag. Vi vill kunna skräddarsy erbjudande till var och en av våra kundgrupper. Och därför är vi mera fokuserade. Alla de här kundgrupperna har olika förutsättningar, olika utmaningar, och med att göra den här fördelningen blir vi igen mycket mera kundfokuserade och kommer närmare kunden. Det som är viktigt för er som ägare är att veta att alla 4 affärsområden är starka i sina respektive marknader. Alla 4 affärsområden är lönsamma. Alla 4 är väl positionerade för framtidens utmaningar och möjligheter. Att ha den här positionen i världens 10:e största ekonomi som är Norden känns ganska tryggt. Det känns mycket bra. Jag har redan sagt ordet förändring säkert en 10-tal gånger. Men på tal om förändring så är vi också uppe i en transformations- och transformeringsresa som är absolut störst och viktigast i Nordeas historia. Det är otroligt roligt när våra kunder är nöjda med vårt arbete. När vi gjort en skillnad för våra kunder och överträffar deras förväntningar, det gör mig otroligt glad. Därifrån får jag energi när våra medarbetare och jag lyckas med det vad vi gör. Men jag måste också säga att det är lika trist att se när kunderna inte är nöjda. Och jag måste också säga här framför er att vi är inte framme där vad vi vill vara. Vi har mycket jobb att göra. Ökad kundnöjdhet är mitt viktigaste fokusområde, både på kort sikt men också på lång sikt. Allt vad vi gör, kortsiktigt, långsiktigt, har det här som sitt mål. För att flera kunder ska vara nöjda med Nordea och vårt arbete så jobbar vi otroligt brett inom banken. Vi jobbar otroligt intensivt med att bygga vad jag kallar backlinjen, försvaret, för att stärka det defensiva i banken. Vi arbetar hårt på att reducera våra IT- och operationella risker för att bli då mer robust. Vi investerar i regelefterlevnad och att vara hela och rena i varje beslut och varje del av Nordea. Det är viktigt. Det är
backlinjen, den defensiva. Men samtidigt så investerar vi ju otroligt mycket i det offensiva. Vi bygger en helt ny kärnbanksplattform som kommer att förenkla och ge våra kunder en helt ny bankupplevelse. Vi har redan lanserat tjänster på plattformen med bra resultat. Det händer än. Och under de kommande åren, 2-3 åren som kommer, ska vi skala upp allt det här land efter land och tjänst efter tjänst. Så det här är inte mera löften utan det händer, som man säger, as we speak. Vi arbetar till exempel mycket intensivt med mobila banktjänster i ett projekt som vi kallar Mobile First. Vi vet att många av våra kunder vill träffa oss och göra affärer genom sina mobiltelefoner för att det ska vara enklare för dem. Det är ju förståeligt. Samtidigt ska det också vara lika enkelt att få service och få tillgänglighet till ett fysiskt möte. För det är också många kunder som önskar det. Balansen mellan det digitala och det fysiska bankmötet måste vi få rätt. Det är en utmaning, men det vill vi ha rätt. Vi kommer inte att vara en digital bank, vi kommer inte att bara göra tjänster fysiskt. Det ska vara en balans mellan de här två. Den nya tekniken möjliggör att vi kan vara betydligt mer personliga och relevanta för alla kunder, oavsett när de har behov, var de har behov och vilken kanal de vill använda. Den målsättningen vi vill ha och det jobbar vi för. Låt oss kanske sen i slut också titta lite på siffror, för att ni som aktieägare vill ju veta att nu har ni klarat. Omgivningen har varit tuff, stort förändringsprogram, mycket händer runt oss. Och jag måste säga att trots den utmanande omgivningen med fortsatta låga räntor, låg tillväxt, så har vi gjort ett hyggligt resultat. Vi har ett rörelseresultat på 4,6 miljarder euro. Och det är i linje med tidigare åren, trots omgivningen och trots det stora förändringsprogrammet som vi har pågående. Ja, hej, här är det stämma och älskade Nordea. Det är en väldigt svår tid vi lever i och vi är alla varnade för att det kan nalkas krig. Och då är det väldigt viktigt att ha säkerhetskonceptuell arbete. För det är ju inte bara vinst som vi aktieägare vill ha, eller hur? För framförallt vi vill att det ska inte vara krig. Och då har jag inte sett så mycket i handlingarna att det finns någon strategi och arbete med det inom Nordea. Och här har jag med mig lite konceptuell möjlighet hur vi skulle kunna utveckla det. Jag skulle jättegärna också komma in och hjälpa till. Så jag är civilekonom från Stockholms universitet, men jag är också från 2 länder, både från Sverige och från Lettland. Och jag ville lägga fram lite stort tack också till Nordea att vi i Lettland kunde köpa ett gård för Lettiska sällskapet. Det var den enda banken som hjälpte till faktiskt. Så det var helt kärt och underbart. Men dessvärre så anser vi att i Lettland kriget redan pågår. Och det är genom finanssystemet som det har krypit in. Och det är väldigt viktigt att, för jag är också specialist inom radioaktivitet och atomkrigssystem. Och här framför vi till årsstämman, beroende på krigsläget, för 1 miljon människor redan har lämnat Lettland på grund av att det finns inga jobb där. Och när du, Kasper von Koskull, säger att det är ju helt ny bankupplevelse som vi har fått, så har vi ju fått verkligen en helt ny bankupplevelse. För man kan inte leva längre utan bankkort, för pengarna har digitaliserats.
Och bankerna har fått enorm makt över människorna. För om man inte har bankkortet på landsbygden så dör man bara, eller får man åka iväg. Och landsbygderna har verkligen förfallit. Och, men för att återgå till krigstemat så Östersjöregionen befinner sig ju redan i kalla kärnvapenkriget. För vi har redan följden att Östersjön är världens mest radioaktiva hav. Och här byggs upp existentiella processer inom atomindustrin som slutförvaret. Och atomkrigssystem stödjer sig i finansiella marknader, inklusive Nordea Bank AB. För Nordea Bank AB har ju också gett lån till Rolls-Royce som har varit del i joint venture i England som skapar nuclear armed submarines, ubåtar. Men ni har rättat till det och nu är det bara indirekt som kärnvapenfinansiering pågår. Men vi som aktieägare har ju också sett att styrelsen har sopat Nordea-båden med rätt ohederliga spelregler. Och vi är inte säkra helt att det inte är offshores som de här kunderna har hamnat. Och så vi skulle gärna senare vilja höra lite om det, alltså apropå kärnvapen och hur Nordea håller på med det. Och sen nästa två är ju då apropå Östersjöregionens urfolk som har faktiskt väldigt vag skit här i regionen. Och vi var ju väldigt lyckliga att vi började bygga upp urfolkskapellet i Lettland. Men det gick inte för urfolk har ju gåvoekonomi och där får man inte bankkort. Så just nu så ligger vår älskade kapell i Lettland till försäljning. Och det finns inte ett enda urfolkskapell i hela Östersjöregionen. Så det vore väldigt viktigt att Nordea tar in det i sin policy. För jag tror inte att aktieägare skulle vilja att det finns ingen religionsfrihet i Östersjöregionen. Och kanske en del av vinsten skulle kunna läggas på urfolkskapeller. För 1000 år sedan så fanns det inga kristna här. Alla hade andra gudar som man tillbad sig till. Men nu finns det inte ett enda kapell i hela regionen. Men som sagt, det värsta är ju verkligen det här med bankens regtech. Som det finns också video som du pratar om. Att reglerna har ju blivit ett väldigt robust samhälle som du sa, Kasper. Och finansiell stabilitet för bankerna har skapats, men inte för urfolk och medborgare. Och vi har ju inte glömt att självaste Nordea skapades av att ta över Postgirot och därmed också likvidera svenska staten till stor del. Så vi måste verkligen börja tänka lite mer konceptuellt här för att säkerhetsarbeten ska bedrivas på alla plan och att det inte blir någon vinstvansinne som vi skapar här som förstör oss själva. Och sen, för vi har ju faktiskt lagar nu som förmedlas av Mussolinis Uniproy.org. Det är faktiskt sant. Det är unification lagar över hela världen som skapades i Rom innan andra världskriget. Och Uniproy.org är nu ansvarig myndighet. Kan du ställa frågorna? Ja, men jag har två till. Jag behöver inte alla svar. Du kan svara på alla kanske. Men så väldigt viktigt att Nordea inte blir också en rasistisk bolag. För det är det vi har upplevt att beroende på att pengaskapandet föreligger hos centralbankerna som kontrolleras av Bank of International Settlements, BIS.org,
som i sin tur kontrolleras av familjerna Rothschild, Rockefeller och Soros, som är judar, så har centralbanken sållat enligt ras för den globala pengaflödeskontrollen och finns enbart hos det utvalda folket. Då måste jag be dig formulera frågorna så att VD kan få chansen att svara på dem. Och även svenska kronan är en dollarvaluta som inte vi kontrollerar och skapar, vilket är vår rätt. Vilket är rätt att skapa pengar själva. Och sen är ju centralbanken dessutom en bedragare som skapar 24 gånger mer pengar för varje skuldavtal som Nordea kundtar. Och skuldsedlarna som egentligen känner att skuld, vi får inte tillbaka, så de jobbar där och drar vinsterna till centralbankerna. Som kan bli, för 30 000 kan man bli miljontals på några år. Och Nordea är därmed medskyldig till att vi blir Ställa frågan. att det blir bedrägeri, att vi inte får de här vinsterna från centralbanken. Bra, då kan vi... Den första frågan är svarad, den där kärnvapen. Att vi inte involverade och finansierar inte kärnvapen. Vi har just nu en policyinventering som vi gör på alla våra policies, och vår vapenpolicy är en som vi går igenom. Kärnvapen har vi alltid haft. Kärnvapen eller relaterat till kärnvapen finansierar vi inte. Det var en mycket konkret fråga som du hade, och den här policyn som vi nu på allvar, både hållbar investering och finansiering, som går vi nu igenom mycket noggrant, och vapenpolicy är naturligtvis en av dem. Vi har ju leverantörer i Norden, och vi går mycket noga igenom vad och hur vi kommer att agera där, och vi kommer att höra mycket mer under det här året. Och det är en del av vår hållbarhetspolicy som det här är gått igenom. Okej, och urfolksfrågan kanske också. Jag tror inte jag förstod den frågan. Om det finns någon möjlighet för urfolk att finansiera sina projekt. Jag tror att så som vi naturligtvis är för jämställdhet, vi behandlar alla våra kunder, alla våra möjliga intressenter på samma sätt, och det är viktigt att vi har både hållbar och en fair treatment av alla. Men när man har gåvo ekonomi så kan man ju inte bli kanske bra lånetagare och kan inte lyckas kanske betala tillbaka så bra. Så det finns ingen rättvisa där. Financial inclusion är ett område vi kommer också att jobba med. Hur vi kommer att jobba med alltså inkluderande, finansiell inkludering av människor som har mindre. Det är också ett projekt som jag tror att jag kanske har nämnt också i vår hållbarhet. Det är något sånt som naturligtvis inte är där idag, men över tiden så är det något sånt som vi och andra banker, tror jag också, med Vinstmusklerna kommer att forska och se vad vi kan göra. Men just nu så det är en faktor i hela hållbarhets. Och i Baltikum blockerar man kort väldigt fort. Här i Sverige så har man 80 000 gräns som man har för levnaden varje månad. Men i Lettland finns det ingenting. Man blockerar kort och folk bara har inga medel. Så det måste vi kanske tacka för frågorna då. Ja, tack. Och sen har jag 2 frågor till. Så Nordea har inte bidragit. Jag tror att vi ska lämna över till ytterligare. Det är en väldigt viktig fråga. Genom Nordea har pengar flyttats för kriget i Ukraina, och där södra Ukraina officiellt nu proklamerats som Israel vid projektet som heter Nya Jerusalem. Nu förstår jag inte frågan. Och det är en ockupationssätt som pågår i... Ursäkta, jag förstod inte frågan. Kan du få alltså, har ni koll på vilket sätt Nordea penningflöden går till Ukraina för att finansiera massmord där? För där pågår ett ockupationsprojekt som heter Nya Israel. Okej, tack så mycket. Och sen har jag ett förslag. För Nordea bolagsstämma ska idag anta beslut att omorganisera aktiebolaget till en stiftelse som ska verka för att skydda livet i Östersjöregionen. Processen för omorganisation kan bestämmas till nästa bolagsstämma, och jag erbjuder mig att stödja ledningen av denna organisation. Så att BIS.org, Bank of International Settlements, kontrollerade familjerna Rothschild, Rockefeller och Soros ska, som alltid själva har stiftelser och deltar inte i några aktiebolag. Okej, tack så mycket för de frågorna. Vi får nog gå vidare i frågestunden. Tack. Och så ska jag lämna in det här till dig.
Finns det några ytterligare frågor? Tack. Varsågod. Tack. Varsågod. På den här punkten är avslutad och att dagordningens punkt 6 därmed har behandlats. Då ska vi gå vidare i dagordningen och stämman har nu att fastställa resultaträkningen och koncernresultaträkningen samt balansräkningen och koncernbalansräkningen. Vi har alltså hört att vi som tillstyrker att resultaträkningen och koncernresultaträkningen samt balansräkningen och koncernbalansräkningen fastställs som de tagits in i årsredovisningarna. Kan detta också bli stämmans beslut? Jag finner att så är fallet. Och då har vi kommit fram till frågan om vinstdisposition. Det utdelningsbara beloppet framgår av årsredovisningen sidan 69 och uppgår till 15 791 650 532 euro. Styrelsen och verkställande direktören föreslår en utdelning om 0,65 euro per aktie. Det blir 2 625 368 991 euro. Och det innebär att 13 166 291 541 euro förs till ny räkning. Vidare föreslås måndagen den 20 mars 2017 som avstämningsdag för utdelning och utdelningen beräknas då utbetalas den 27 mars 2017. Förslaget finns angivet i kallelsen till bolagsstämman och har funnits tillsammans med styrelsens yttrande enligt 18 kapitlet 4 paragrafen aktiebolagslagen tillgängligt för aktieägarna sedan den 23 februari. Vi har också hört att revisorn tillstyrker förslaget. Finns det några frågor, synpunkter? Kan stämman besluta i enlighet med förslaget? Jag finner att så är fallet. Och då har stämman att behandla frågan om ansvarsfrihet för Nordeas styrelseledamöter och verkställande direktör för förvaltningen under år 2016. I det här beslutet så deltar inte styrelseledamöterna eller den verkställande direktören. Vi har hört av revisorn, Peter Clemensson, att revisorn tillstyrker att ansvarsfrihet beviljas styrelseledamöterna och den verkställande direktören. Och då frågar jag om detta kan bli stämmans beslut. Jag finner att så är fallet. Är förslaget? Jag finner att så är fallet. Stämman ska nu fastställa arvoden åt styrelseledamöter och revisorer. Och vi har hört valberedningens förslag. Valberedningen föreslår att arvode ska utgå med 294 600 euro åt ordföranden, med 141 300 euro åt vice ordföranden, 91 950 euro per ledamot åt övriga ledamöter. Därutöver ska arvode utgå för utskottsarbete i compliance-utskottet, revisionsutskottet och riskutskottet med 48 650 euro åt utskottsordföranden och 29 600 euro åt övriga ledamöter. Och för utskottsarbete i kompensationsutskottet med 36 050 euro åt utskottets ordförande och 25 750 euro åt övriga ledamöter. Ersättning åt ledamot som är anställd i Nordea-koncernen ska inte utgå. Vidare föreslås att revisorns arvode ska utgå enligt godkänd räkning. Finns det frågor eller synpunkter på förslaget? Kan stämman besluta i enlighet med valberedningens förslag? Jag finner att så är fallet. Och då har vi kommit till punkten 13 som är val av styrelseledamöter och styrelseordförande. Stämman har alltså beslutat att styrelsen ska bestå av 10 ledamöter. Och valberedningen föreslår omval av Björn Wahlroos, Robin Lauter, Lars G. Nordström, Sarah Russell, Silvia Ceres, Kari Stadig och Birger Sten samt nyval av Pernille Ehrenbjerg, Maria Barcelona och Lars Wollum för tiden in till slutet av nästa års stämma. Och vidare att Björn Wahlroos omväljs som styrelsens ordförande. Och bakom det här nu så visas förslaget till styrelseledamöter och styrelseordförande i enlighet med valberedningens förslag. Och närmare information om de föreslagna ledamöterna med uppgift om vilka uppdrag de innehar i andra företag har presenterats av valberedningens ordförande. Och det finns också det utdelade materialet som ni har fått här till stämman. Då frågar jag om det finns frågor eller synpunkter på förslaget. Kan stämman besluta i enlighet med valberedningens förslag? Jag finner att så är fallet.
Och då har vi kommit över till punkten val av revisor. Stämman har alltså beslutat att antalet revisorer ska vara 1. Valberedningen föreslår omval av PricewaterhouseCoopers för tiden intill slutet av nästa årsstämma. Frågar jag om stämman kan besluta i enlighet med förslaget? Jag finner att så är fallet och vidare noterar jag att PwC anmält Peter Clemensson som fortsatt huvudansvarig revisor. Och då har vi kommit till punkten 15 på dagordningen som avser frågan om inrättande av valberedning. Och vi har hört valberedningens förslag och presentation av det. Och det finns även i det på stämman utdelade materialet. Och förslaget finns också angivet i kallelsen till årsstämman och har funnits tillgängligt för aktieägarna sedan den 23 februari. Och då frågar jag om aktieägarna vill besluta enligt valberedningens förslag. Jag finner att så är fallet. Nästa punkt på dagordningen är punkt nummer 16 som avser bemyndigande för styrelsen att fatta beslut om emission av konvertibler i bolaget. Och Björn Wahlroos kommer att redogöra för bakgrunden till det här förslaget. Varsågod. Fru ordförande, styrelsen förelägger bolagsstämman liksom tidigare år ett förslag till befullmäktigande att vid behov vid frångående av aktieägares företrädesrätt till teckning emittera skuldebrev som kan konverteras till aktier på villkor som kan variera och som bestäms av marknaden. Det är ett sätt att komplettera Nordeas kapitalbas vid behov. Vi har inte använt den här fullmakten särskilt ofta, men den är viktig